Yes, Petter sitter nu och skriver nationellt prov. Oj, så han skriver. Och då under tiden då sitter jag som lärare i Inspira. Och om jag klickar på monitor här så kan jag monitera, alltså överse eller se över när eleverna arbetar. Petter skriver ju anonymt. Nu är det bara en person som skriver i mitt prov just nu, så jag kan ju lista ut att 0001 är Petter. Men vi ser att han är online och att han just nu skriver. Han har totalt använt 5 minuter och det är just det här testprovet som han skriver just nu. Så jag ser vilket prov den här idén tillhör. Om jag skulle vilja göra saker med Petters användare nu så klickar jag på den och så får jag massa olika förslag här. Vi kan skicka ett meddelande till Petter. Rubrik. Ja, vad kan man skriva till en elev under ett nationellt prov? Kom igen nu då. Ja, men Vad? okej, Ja. om jag säger att du inte har skrivit någonting på Det beror på hur. 7-8 Ja. minuter så kan vi skriva så här: Hej Petter, som rubrik. Jag ser att du inte har skrivit så mycket senaste 10 minuterna. Kom ihåg det vi pratat om under svenska lektionerna om hur man sätter fart på hjärnan när man fått skrivkramp, till exempel. Då kan man ju skriva. Och så trycker jag på skicka här nu då. Nu skickar jag meddelandet och då på Petters skärm så står det. Ja, Ja. det här med videofilmningen. Här kommer meddelandet upp. Ja, jättepraktiskt. Så då Petter, då kommer du på att det här med att göra egna mindmaps och typ bara börja skriva för att aktivera hjärnan. Då kommer du ihåg det superbra tipset som jag då har gett dig tidigare. Nu ska vi göra så här. Petters dator får helt plötsligt slut på batterier och den dör. Så nu simulerar vi det genom att bara hålla ner avstängningsknappen. Petter, du är slut på batterier. Vad tänkte du med? Säger jag ju inte, utan jag är ju supportive och stöttande eftersom det är nationella prov. Så alltså säger jag så här: Vet du gubben, det är lugnt. Vi har en laddare. Så kopplar vi in den och så trycker vi på din dator igen. Och vi pausar nu och så kommer jag spela in mer om en liten stund. Petters dator dog, slut på batteri eller vad det nu än kan hända under en provsituation. Han startar om datorn och när du försökte komma in i provet igen Ja, då, vad hände då? då kom det upp en ruta. Först så kom jag till den här rutan där jag kunde välja att återuppta provet då i den här safe-browsern. Och då gjorde jag det och sen så kom det upp att jag behövde få en kod från tentavakten för att kunna öppna igen. Som sagt. Och den koden är ju den som står som provvakts lösenord då. Exakt. Inne på Så provet. om det är någon som ramlar ut från ett prov så behöver de skriva in ett annat lösenord. Första gången för att komma in var ju SCB-lösenordet. Men ramlar de ut, då kan man skriva en lapp och säga så här: Vet du, jag såg att du fick slut batterier. Det här lösenordet låser du upp provet med. Ja. Och då kommer det också att synas när man har på monitor här. Så kollar jag 0001. Online nu, har varning här. Offline 12.46, men 49 så loggade 001 in med ny inloggning och säker webbläsare. Då. Så, då kan du lämna in ditt prov genom att bara klicka på lämna in-knappen när du skriver det. Badum. Sådär då. Skickar in. Så. Och då kan du avsluta Safe Ja. Exam Browser. Då har du skrivit ditt nationella prov. Skönt! Klart. Då kommer den här statusen att ändras inom minuten och då står det att Petter eller 001 har lämnat in sitt prov. Här har vi. Det har lämnat in här då. Kanon! 12.52. Och då är nästa steg när provtiden har slutat då, så går man in på bedömning. Går in på det prov som man då ska bedöma. Då är det stängt efter att det är klart.
Och då ska jag visa hur det ser ut i nästa film. Och det var inte så där jag stängde av filmen där.